Jag heter Monica Roll och jag är kassör i Vänsterpartiet Hässelby Vällingby. Och jag ska även vara ombud på Vänsterpartiets kongress i februari. Vi är alltså ett gäng inom Vänsterpartiet som har skrivit en motion som heter Totalrenovera Sverige. Och arbetet inför den, det gäller ju såklart att promota sin motion väldigt mycket för att få igenom den på kongressen. Det är väldigt svårt att få igenom motioner. Men det vi har gjort då bland annat är att vi har en grupp på Facebook som heter Totalrenovera Sverige. Där vi fortgående beskriver arbetet och vad vi gör. Vi har även skrivit flera debattartiklar i Flamman och fått svar av Vänsterpartiets partistyrelse som då är mer kritiska till den här motionen. Den ekonomisk-politiska talespersonen Ulla Andersson har skrivit ett flertal svar till exempel. Och just nu så är vi på Socialistiskt Forum i Stockholm där vi delar ut flygblad för att försöka sprida det här budskapet. Och jag kan ju berätta vad motionen går ut på också kanske. Och det handlar om är ju då ett statligt lånefinansierat investeringsprogram för full sysselsättning och välfärd åt alla. Och att alltså bryta med den nyliberala ekonomiska politiken och ta en annan riktning. Hur mycket vill ni investera? Ja, det finns ju olika beräkningar på det. Men till exempel så har den förre LO-ekonomen P.O. Edin skrivit en rapport som heter Totalrenovering av Sverige. Där han räknar på 3% av BNP under 20 år. 3% av BNP är alltså 120 miljarder kronor per år då. Så det är väldigt rejäla satsningar. Vänsterpartiet pratar till exempel om välfärdsmiljarder eller skattehöjningar hit och dit liksom, och återinförandet av vissa skatter som har avskaffats då under de senaste decennierna. Men till skillnad från det så är ju det här en väldigt rejäl satsning. Till exempel så handlar det ju om att skapa full sysselsättning. Till exempel att få tillbaka offentliga sektorn till den nivån som det var i början av 90-talet innan alla nedskärningar och utförsäljningar började. Det handlar ju om en grön omställning som vi står inför. Att kunna göra de nödvändiga investeringarna. Satsningar på järnväg. Jag jobbar själv på järnvägen. Jag vet vilket investeringsbehov som finns där. Det kan vara vad som helst. Alltså det handlar om i synnerhet är ju just att bryta med den här nyliberala ekonomiska politiken som har skapat den här situationen vi är i nu med nästan 7% arbetslöshet och ökade klyftor. Liksom. Genom ett sånt här förslag kan vi, liksom om vi använder ett klassperspektiv, så kan vi ju flytta fram arbetarklassens positioner. Vad har ni fått för respons för den här motionen och er kampanj? Jag tycker att det har gått väldigt bra. Det är 6 partidistrikt i Vänsterpartiet som har ställt sig bakom. 10 partiföreningar och utöver det 39 enskilda kamrater. Så att vi gjorde någon snabb beräkning och då är det liksom strax under 33% av ombuden på kongressen skulle rösta för ett bifall. Och arbetet pågår ju fortfarande. Det är ju mycket det här att nå ut liksom och ja, men hitta bra sätt att uttrycka sig på och sådär. Så att det är ju det vi jobbar på nu. Hur tänker ni att ni ska göra i fortsättningen då för att vinna majoriteten? Nej, men det är väl mycket att jobba vidare på samma sätt. Alltså, vi besöker gärna möten om folk är intresserade och har en inledning och en diskussion med partikamrater. Sådana här tillfällen är ju kanon liksom, där det är mycket socialister. Lite blandad respons. Man märker en del har redan bestämt sig. Liksom. De vill inte ta emot flygblad. Men det är okej, så är livet. Men det är också mycket positiv respons och diskussioner. Och så där. Det är ju en ganska komplex fråga liksom, på många sätt. Så att det är bra att man diskuterar och att det öppnar upp till diskussion. Men varför har ni just pekat in på den här frågan? Varför är den så central att jobba så hårt för? Ja, alltså ekonomin i samhället är ju på något sätt kärnan. Det påverkar ju allt annat. Alltså den här frågan är ju någonting som verkligen berör allt. Och sen så är vi ju självklart inspirerade av vänstervågen i Europa. Av Corbyn, Mélenchon och så vidare. Som har haft liknande förslag i sina valprogram.
Och där ser vi ju liksom, alltså vi kan ju se här i Sverige till exempel, socialdemokratin har en ganska deprimerande valkampanj i grått om att de står i mitten. Vänsterpartiet vill liksom inte ta den här, det här rejäla steget framåt, liksom att verkligen propagera för en ny ekonomisk politik. Så att det är därför vi vill trycka på för det här. Ja, tack så mycket. Lycka till. Tack ska du ha. Ja, det var en bra idé. Ja, verkligen. Framtiden. Jag lever i det förgångna. Ja, det kan man lära om.